Välkommen till Morningstar. Jag är och hälsar på Hanna. Alltså på hennes hotellrum här. Vi är i Stockholm, där sitter Hanna. Hallå! Jag har rummet bredvid här. Mm. Och Hanna, du var ju lite nyfiken innan och skulle kolla. Det är lite fina grejer här inne. Kan du bara visa det här skåpet här? Det här skåpet. Ja. Det kan man öppna här så. Ja. Och så står det lite grejer där. Det är bara en lucka. Okay. Så är det en lucka här. Okay. Så tänkte jag, undrar vad som står här inne. För här inne stod lite grejer. Men när jag öppnade. Oh, det är lådor. Det var flera luckor här. Coolt. I. Fast det var inget i dem för jag tittade på den. Jag trodde det var en råtta igen, men det var bara min skugga. Har du kollat i alla? Jag har kollat i alla och det ser ungefär ut så här i alla. Det var tomt alltså. Men du har kollat alla? Ja, det har jag gjort. Du var lite nyfiken. Absolut. Ja. Mm. Är det bra att vara nyfiken kan man fundera på? Ja, det är det egentligen. Ibland, man ska inte vara nyfiken för att ta reda på massa dumma saker. Men ibland är det bra att vara nyfiken och ta reda på saker för att se hur det funkar. Och du, man ska också vara nyfiken på Gud. För att han har många saker som vi inte vet om än. Han är fantastisk Gud. Och det finns så mycket spännande att upptäcka. Och det bästa sättet att upptäcka Gud, det är att leva med honom såklart. Läsa mycket i Bibeln, umgås med honom, be mycket. Och jag kan lova dig att livet med Jesus, det är ännu mer spännande än skåpet som Hanna hittade. Det är nya saker varenda dag. Ibland kan man tycka att det är tråkigt eller sådär. Men faktum är att livet med Jesus, det är häftigt. Det var dagens morgontal. Och var nyfiken på Gud. Kolla, fråga och öppna och läs din bibel. Ha en bra dag. Ses. Hej då.